Systemet för parkeringsassistans känner av hinder framför, bakom och på sidorna om bilen under en parkeringsmanövrering. Systemet avger ljudsignaler som ökar vartefter som föremålet närmar sig och övergår till en konstant ton när hindret är 30-20 cm från bilen. Displayen kompletterar ljudsignalerna och ger det en vy över området runt bilen. Systemet aktiveras från multifunktionsdisplayen.